Jordans med en missad passning. Och vänder igen för Leo Carlsson som har med sig Linus Öberg. Carlsson in i mitten och skjuter längs isen. Leo Carlsson, vad hittar han på här? Ja, han gör det bra! Carlsson! Och Lassinantti. Lowe som är först. Blir av med pucken och kanske Örebro kan skapa en möjlighet till Leo Carlsson. Försöker trycka in den där pucken, men... Långt, men här kommer istället Leo Carlsson. Carlsson med lång räckvidd, letar alternativ och hittar Lin. Halvvägs in i den tredje perioden. Carlsson. No. Och Örebro kvitterar Leo Carlsson. Bertilsson är det som står upp och tittar på den där passningen och blir helt öppet för Leo Carlsson och då klarar Lindbäck. Örebro utan Christian Mäcke vi här idag. Som ju är given i powerplay. Så kommer Leo Carlsson. Leo Carlsson tittar på och han försöker. Leo Carlsson Rissanen i mål. Leo Carlsson. Och Carlsson vinner pucken för en vändning. Han är sig Leino. Leo Carlsson kommer till avslut. Försöker rita in till Öberg och kan komma skott härifrån istället. Det blir en skott för styrning och mål. Från med till Carlsson och det är det mål. Örebrospelarna jublar. Carlsson. Leo Carlsson. Kommer Leo Carlsson, kom mot den. Med sig Berglund är borta, Berglund! Och